Hej, jag heter Elin. En vanlig dag när jag inte jobbar så älskar jag att vara hemma och spendera tid med min familj. Nu är det mycket dinosaurier som gäller. Så att det är dinosaurieböcker som man ska läsa och låna och lämna tillbaks. Sådana saker. Ja, men en riktigt bra dag, det är när vi är lediga och får vara hemma och pyssla tillsammans. Vi kanske gör en smoothie eller fikar. Går ut och leker, sådana saker. Ja, sådana där grejer finns våra dagar med. När jag får bestämma själv vad jag gör, då pysslar jag gärna med olika saker. Nu håller jag på med sådana här små mini-pärlor, pärlplattepärlor. Och så gör jag lite smycken av dem. Det tycker jag är jättekul. Även om det är fantastiskt att vara hemma med familjen så är det ganska skönt att gå till jobbet och koppla av ibland.